Hallå gamers, du är välkommen med mig i smutsen. Och en, jag tror jag kör en serie på det här. Det är Undermine Early Access på Steam för typ 12,50 euro. Vad blir det? Typ 112,50. Typ 130-150 spänn någonting. Och det man gör, ja, som ni ser, man hoppar ner i en grotta och så slåss man. Jag har testat det här väldigt pyttelite, med mest för inställningarna så här. Så jag vet inte om jag ens är rätt placerad med kameran. Men vi kör play i alla fall. Så ser vi, spela 10 minuter. Så vi kör new game. Bara rakt av så att ni får vara med från början. Så landar man i grottan. Man har en liten härlig fågel som efterföljare. Och det här är ju inte mycket till glädje överhuvudtaget. Men det är ju ett sånt här typiskt spel. Ju djupare man kommer, desto mer skatter får man, desto mer pengar får man, desto mer uppgraderingar kan man köpa, och så kommer man djupare och djupare ner. Ni förstår det här. Peep. Looks like a merchant stand. Ah, do not test my... I'll warp you in here if I have to. Otålig magiker. Archmage. Peasant, I have an important task for you. Det mullar här. As you have noticed, this mine is plagued with terrible earthquakes. I need you to dwell into the mine and find the source of the tremors. And there's another thing. Our blacksmith has gone missing, and without him, the forge lies dormant. If you are to dwell deep into the undermine, we will need someone to forge new equipment. Find the blacksmith and the source of the tremors. Now, off with you, peasant! Take this key and unlock the entry to the mine. Do not fail me. Yes, click, boppa. Ja, man svingar vänster mus. Man kastar yxan på höger. Vi har en bok här uppe. Prata, talk. Ah, take that journal in the table. On the table. It will record your journey for prosperity. Okay, journey, pick up. Artifact discovery journal. Press tab to open the journal. Då gör vi det. Okay. Refer to it to seek answer to your question. Okay, tab. Så. I peasant, Merud, hälsa 200, swing damage, bla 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 bla. Åh, man kan uppgradera också. Eller? Ja, det står plus i alla fall. Upgrade. Ja, jag antar att man uppgraderar åt blacksmith då. Beastery, vi har inte mött några. Om vi ser att det här är någon litet gulligt sak. Vi har inga items ännu, men det ser ut att finnas en hel... vi hade en item, vad är det här? The shield. Familiar, ja, okej. Okay. Då hade ju de som flyger med, okej. Okay. Hur kommer jag ut härifrån då? Escape. I escape. Rätt. Bra att hålla fingrarna på rätt plats. Det verkar vara låst överallt. Ooh, här har vi någon relic grey också. Här har vi någon warp. Kan man... Tunnel. Ja. Misstänk inte att det finns någonting här. Vi bara kollar läget lite snabbt. Pop, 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 pop. Hoppas de respawnar att inte den där var viktigare. Olja. Ja, då vet vi om att det verkar inte finnas någonting inom växter eller något sånt. Vi kommer ändå fortsätta. Allack! Vi fick en nyckel. Down! Då hoppar vi rakt ner. Är det här nere? Blacksmithen är. Där har vi någon item shop. Det är blacksmith som vi ska rädda. Han verkar inte ha någonting i sina lådor heller. Jag skulle vilja bli belönad med typ, ah, du är så jävla smart och springer och slår alla tunnor. Så du kan få massa pengar. Vi hoppar ner här. Down står det. Down. Nivå 1. Level 1, kan det stå något sånt? Autosaving. The gold mine! Gold mine 1. Slog sönder skylten. det blev mörkt. Okej, okay. Här har vi kartan ner till höger. Spännande, vi har en fågel. Helpful as it, the canary picks up gold for the peasant. Och så har vi bomber. Unique bomb relic. Och här har vi någon flaska, okej. Okay. Antar att det kommer... Okej. Okay. Jag ser att man behöver hoppa, så jag körde på space. Så press space to jump. Okej, okay, tunna gör att man ser... Vad heter det? Verkar bli mindre. Det var ett rejält hopp. Jag har ingen dubbelhoppfunktion i alla fall, så då vet vi det. Easy. Right shift to attack. Right, varför står right shift för? Nu trycker jag på shift, den är ingenting. Left mouse. Ja, det verkar inte finnas någonting. Vi drar vidare. Vad är det där? Swamp. En svamp. Hände ingenting.
Bomb. Place bomb with R. Kanske vi ska springa därifrån också. Oh yeah! Ja, vi tar en bomb till då. Peep. Found a keyring. Nice. Och sen... Nu har vi tre nycklar. Nu är det... vänta. Får vi med bomben nu? Jag kanske inte skulle tagit upp nycklarna. Då hade vi kanske fått med bomber. Jag ville bara kolla om det fanns någonting mer. Det var snarare så. Okej. Ska vi tajma? Där gör vi det. Easy! Easy. Ja, man märker ju att det är tutorialer. För att lära sig kontroll. Och så här då. Beware. Ja, just det. De snor ju pengar. Whoop, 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 whoop. Jag fucking ass munch. Så att när jag slår sönder den här. Nu kanske jag har missat pengar. Bort med er. Jävla as, ni bara drar. Jävla parasiter, livnär sig på alla andra. Kollar vi kartan. Det går inte att gå åt höger. Nej, vi har ingenting annat att göra. Vad stod det på de här skyltarna ordentligt där? Beware of pilfers. They are thieves. Ja, jo tack, jag såg det. De försökte sno mina pengar. Floating skull. A shield that blocks projectiles most of the times. Okej. Okay. Flesta gångerna så blockerar de. Okej, än så länge dominerar vi. Vi har ju fått en lite damage. Vi har 2 HP loss. Och man ser klart och tydligt att även min assistans kan gå upp i level. Good luck, peasant. Down. Get down. Get out of here. It's going to blow. Jag trodde det där var någonting bra, men det var typ något skräp. Och spännande, 2 håll och gå. Goldmine 2. Vi tar vänster då. Left. Jag såg att det var massa små svampar som kom emot den. Boom. Blacksmith! Oh, 75 guld. Oh, du kan köpa en ny hacka. Vi pratar med dig först. Tack. Oh, hey there, friend. My name is Wayland and I'm the blacksmith. Was just down there picking some mushrooms when one of those Quakers came and came the entrance in. It's cool, I got prescription from the for this. Really appreciate blasting me out of the herb. Okay. I'll kit you all the best, girl. I can also craft any blueprint you find laying around. You may even find one that in the chest over there. Free of charge. All right, see you soon, pal. Okay, vi får en blueprint här, förstod jag. Vi har en... If you can afford access by that pickaxe to rack over there, fine. Okej, okay, 75. Klart vi ska köpa. Säkert får man... Blueprint. Get! Bra, fick vi nya skor. Olja. Ja, men eftersom vi har cash. Jag misstänker att jag kommer dö, så det är väl lika bra att spendera dem. Bye! Weapon upgrade increase swing damage. Dirty pickaxe. Swing damage. Equippar man den på en gång då? Jag antar det. Canary. Du ser. Ja. Okej. Okay. Tar vi höger då. Det var rätt håll att gå. Att vi räddade blacksmith. Vad är det? Smeden. Upp. Oh, damn. Yes. Såg ni vilken... Wow, det brinner! Oljan brinner! Upp. Oj, fel håll. Men dit... Jaha, jag kastar åt det och håller musen här åt. Okej, då är jag med. Okej. Jaha, det såg ni att det var... Jävla äckliga parasit! Nu! Sådär. Skulle vilja ha hälsa, jag har 169 kvar. Pengar! Kommer en bomb också. Aj, jag missar. 2 vägar att gå. Neråt verkar ta stopp, så vi går väl neråt. Jag börjar tänka på att det glimrar så här. Finns det någonting här då? Nej. Okej. Okay. Känns ju lustigt då att det glimrar. Jag vill ha pengar. Yes! Oh! God damage, 2 damage!
Oh. Oh, pengar, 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 mitt, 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 mitt. Ah, jag sitter fast. Nu. Jävla. Oh, ja, skit. Undrar man, varför kan man inte bli vän med dem? Skit han har drar, jävla as. Vad är det där då? Temporary increase throw size. Okej, okay, get it. Get it! Q. Nej, vänta. Vad tycktes? Okej, okay, man kunde slå sönder lampan i alla fall. Det var ju schysst damage där. Så lampan, note to self, don't kill the damage. Lamp. Okej, okay, nyckel neråt. Okej, vi tar hand om blobbarna först då. Nice. Vi spränger så kommer vi få en bomb också. Så det är ju plus minus noll. Jag tänkte lika bra så har vi... Tar vi pengar loot här. Yes. Wait! Sprang han iväg med en bomb? As! As. Jävla tjuvar. Jag har lite problem med det här med att man svingar åt det hållet som... Ja, jag spelar med mus och tangentbord, ingenting annat. Vi har ingen nyckel. Jo, vi har två nycklar. Men vi går upp ändå. Hoppa då. Okej. Hmm, intressant. Höger är ju en väg neråt. Vad är uppåt för något då? Det måste vi kolla in. Okej, okay. Vi länsar det här först. Fan, jag är så jävla dålig på det där. Undermine. Ja, vi går uppåt då. Unlock. Who are you? Wow, wow. Kan jag prata med dig? Jag vill inte köpa något. Hello, would you like to join a loyalty program for 1200? Jag har inte 1200. No. That's so bad. Please let me know if you ever change your mind. Okej. Okay. Frågan är om man kan bli av med tjuvarna om man betalar pengar. Hälsa. Men vänta. Eftersom vi har ju... flaskan och vi har bomb så tänkte jag köpte jag hälsa här. Och då har vi en väg kvar att gå. Okej, okay, det var den hälsan jag köpte. Fråga, jag blir lurig här om man kan... Vänta, det blinkar här. Secret. Självklart. Nu måste man bara hålla utkik till alla sådana här där det glimrar. Kan det alltså finnas en liten lurig lönngång då? Okej, vi har en nyckel. Jag ska bara kolla. Du ser? Här glimrar det. Självklart. Money. Ge det. Bort med er. Jävla as! Åh, skit. Okej, vi fick lite pengar i alla fall. Varför ska jag spränga här för då kommer vi tillbaka. Den här är lurig bomb istället. Om vi backtrackar lite för stunden bara för att kolla om det glimrar någon mer. Oh! Yes! Vad fucking bajs! Varför slår jag på den som en bomb för? Och här var blacksmithen. Okej! Okay. Nu har vi koll på läget igen. Eller skit, jag måste... Då har vi en väg som är låst som vi ska gå in i. Men vi ska kolla neråt här för att se att det inte glimrar någonstans. Nu när vi upptäckt att man kan spränga väggar. Yes! Skönt!
Note to self, vi har koll på läget. Undrar, hoppas det inte är någon boss här bara. Något sånt dumt, svårt monster. Oh yeah! Loot. Store a piece of food for later. Get it! Lunchbox. Undrar om alla har en lunchbox nu. Åh, vad noll. A shield och en lunchbox. Undrar om det är en relic per nivå. Det känns då i sånt fall som att det är lite rip-off på Binding of Isaac. Det är ju inget dåligt omdöme i sånt fall. Fast det är inte lika charmig design på det sättet. Binding of Isaac är grymt. Men det verkar vara någon sån här roguelike liknande. På något sätt. Ännu ingenting i den. Ah, okej. Down! Level 3! Level 3. Level 3. Det är inte boss på varje i sig. Level Goldmine level 3. Det verkar inte finnas någon XP på det sättet. Vi har ju nyckel för två. Nice. Oh, nice. Åt jag den? Vad hände med min köttbit? Åt jag den på en gång eller? Den bara försvann. Okej, vad säljer du här då? Jag ser, jag såg. Jävlar, min telefon gick i golvet. Okej, cooks all your food. Okej, då får man, men jag har ingen mat. Så vi köper den där. Och så ska vi inte losa, vad heter det, ramla ner här och bli av med 20 hälsa. Fladdermössarna lurar mig. Medan vi är här, det verkar ju ändå som att vänster är rätt väg. Så vi går hitåt. Oh yeah! Increase your swing damage for each key you have. Keyblade, det är lite referens till Kingdom Hearts där tycker jag. Plus 2, då ska man alltså hårda nycklar. Kommer nu sagt. Oh. 15 damage. 10 där. Oh, det var för kort sving. Yes, 9. Oh, död, jävlar, klingan såg inte jag därför. Aj! Och så musen här. Kanske råtta, kanske man ska säga. Ja, ge mig pengarna här. Okej, på den här nivån glimmer ingenting. Neråt ser utropstecken ut, så att vi går uppåt. Okej. Okej, självklart använder vi bomb eftersom vi har... Okej, där! Skit också. Nyckel. Oj, det är så långsamt att kasta. Oh yeah. Åh, oh shit, det var ju massa loot i den här förra gången. Ja. Arr. 515, vi börjar bli rika. Jag dominerar, jag känner att jag dominerar. Jag äger det här spelet. Det här spelet var ju busenkelt. Det var plus 4 i damage. Skulle vilja ha mer hälsa. Åh! Oh. Don't bother, it's locked tight. I let the wizard bamboozle me into coming down here and look where it got me. If you help me out there, I can help you out too. I have some useful skills being a bombsmith and all. Special key. What for the special key då? Uh-oh. Oh, goddammit! Rock pile mimic. Whoa. Okay. Immune. What the fuck? Vad är det här för någonting? What the f... Okej. Okay.
Okej. Okay. Jag vet att jag är död här. Ser ni det? Okej. Okay. 16. Nu. Aj då! Nej, så jag tänkte jag skulle börja placera bomber. Nu när jag såg att de plockade upp. Give me the loot! Nej, nej, ta allting! Allting. Okej, 250. Får jag behålla några nycklar och bomber eller? Okej, continue. Marood has died. Survived by his family who are now fighting over his stuff. 15 minuter. Jag fick 258 behålla. Inget forum. Enemies vanquished. Relics collected. Schematic collected. Back to hub. Okej, okay, det var blacksmithen. Det var inte jag. Nu kom Oliveb. Oliveb. Okej, okay, inga bomber, inga nycklar, inget forum. Och verkar börja om på min kanariefågel. 258 guld. Okej. Okay. Jag rundar av där. Det här var avsnitt 1 av Undermine. Nu ska vi se om vi kan bli bättre och döda den där lilla Rockpile Mimic som den hette. Tack för att ni tittade på mig, Smutsen. Subscriba jättegärna, kommentera. Så syns vi framöver överallt. Härligt. Game on.